Alltså jävla el. Ja, jag bara skoja. Ja, fan. Oh. Jaha, kom igen Alex, move it. Gör något bögigt. Vänta, jag ska bara filma Alex. En hel dag med Alex. Paparazzi, du vet. Ja. Är det ditt nya plagg eller? Ännu en tjejtröja. Ah, wow! På din muslim? Nej, palla. Filma för fan.